Och min båtjävel också. Åh, din jävel. Öppna dörren! Tror jag har ljudbuggen. Tjena Blueberry! Den buggen stod inte där innan. Vilken settingnivå har jag? Ultra 1440p med color saturation. Precis, precis. 1440p, du vet, det är nya standarden för gaming. Sluta, jag hamnar ju så dåligt i ringen för fan. Det här var bara en våning. Du tänkte kontrasten. Jaha. Ja, men det är color saturation. Jag kör med en rätt fin skärm så att jag kan göra färgerna skarpare.
Rätt nice faktiskt. Så vad fan har de gjort med assault rifles, mannen? Hur jobbar jag i veckan? Nu jobbar jag imorgon också. Vad jag vet. Ledig på fredag. Förhoppningsvis ledig på torsdag. Men jag har jour från fredag 15.00 till måndag 06.00. Att det inte jätteroligt om jag säger så. Ja, okej. Så beter sig en normal bil, ja. Säger vi. Fest och jour. Ja, jag ska ut på torsdag. Åh, det var bra du sa det. Jag måste höra med min ena polare från skolan om han och hans tjej skulle hänga med. Oh. Han hade en... Han hade ju för fan inga kulor! vad fan! Kolla det jävla trädet bara! Jävla pruttbil! Har ingen kraft i den ju! Jag fattar inte vad folk håller på med i detta jävla spelet. Den jävla Ussin är ju fucking king. Men någon gång måste man överge det bästa man har. Ja, eller hur? Han trodde liksom bara, nu jävlar ska den fittan dö. Suppressed Uzi, motherfucker. Brrr. Det är det som är grejen, den är ju för fan frigolit. Och ingen vikt i den jävlen alls. För jag vet precis när motorcyklarna var släppta, så det, du kunde inte köra dem. Det var helt omöjligt. Alltså.
Nej, jag behöver inte luta mer i alla fall. Det är alltid skönt. Hur länge spelar jag i natt? Vad ska vi säga utan att ljuga? 6 snåret. Ungefär. Ja, vi får hålla tummarna. Att du hinner. Har jag cover därifrån? De kan snipa mig. Ja. Från militärbasen kan de snipa mig. Jag vill ha så grov vinkel som möjligt. Där någonting kan jag ha kameran. Så där ja. Nu bara ligger vi och väntar. Behöver inte luta mer. Gott. Han dök den jävlen. Han körde ner med motorcykeln där och överlevde. Han tog han vägen. Träffade han en gång. Jag ser han. Jag ser något ljus. Högra stranden. Ja.
Nej, jag tror nog inte han simmar över till militärsidan, det tror jag inte. Fan, jag ligger bra här i denna svackan alltså. Jag ser han. Tre träffar med SKS. Och han dör inte, så vad är det för kukvapen? Jävla kukvapen alltså. Han blev dödad precis, jag träffade en av dem. Alltså jag tror inte ens de fattar att jag är här. Om jag ska vara helt ärlig. Jaja, jag kommer ihåg recoilen. Där är någon jävel som simmar där ute. Kolla här. Det är någon som simmar där. Åh, jag har fått skit på skärmen. Det gillar vi inte. Jag gillar inte att ha svarta prickar på skärmen. Jävla... Jävla tur man hör fotsteg. .1440p måste passa för sniping. Det gör det visst, det gör det. Det blir highlight på detta här, så jag ska bara ta väck skiten från skärmen och så kommer den fittan där. Det enda jag hatar är att jag måste köpa nya briller för att jag börjar se lite dåligt, så ibland när jag tycker jag ser någonting så du vet, går jag närmare skärmen. Nu visste jag att han satt där borta, så... Kommer han simmandes där? Precis som jag sa.
What the fuck? Kolla, jag ser han simma igenom berget. Ja, detta är så knast alltså. När skärmen är skarpare än synen. Kolla, jag bara ligger så som jag gör nu. Jag ser han där nu. Ja, här kommer du inte upp din jävel. Lägg dig, gubbe! Jag är på kanten av ringen och det är ett par hus där borta. Jag gillar inte det. Ah, jag gillar SKS-en. Perfekt ambush. Perfekt ambush, supply crate framför mig. Vågar jag? Nej, verkligen inte. Där finns minst tre personer till vänster om mig i de gula husen. Och de skjuter framför mig, så nej. Åh, jag behöver röra mig. Så lite! Där var det någon jävel som dog precis. Fuck den supply crate, jag vill inte ha den. Suppressed SQS då. En spelare där. Han kryper. Två spelare. En är på väg upp bakom han. Kolla här nu. Kolla stenen nu. De springer förbi varandra. Ser ni? Ser ni, grabbar?
Jag vill inte ha den SKS:an i ryggen alltså. Jag hör en bil som är igång. Jag är en bakom buskträdet där. Jag ser han, jag ser han. Han blev shotgunnad. Jag borde ha ryggen fri här. Åh, mitt hjärta. Jag ser han, jag ser han, jag ser han. Han är bakom trädet. Jag är safe. Jag vet inte om han är det. Ah. Han ligger bakom det trädet. Ah.
It feels so good when you win a fucking solo game like a fucking boss. You kill 8 motherfuckers. Ja, det där var ju inte så svårt. Det där var lättast jag gjort i mitt liv, ass. Jag önskar du kunde känna på mitt hjärta, så ser du svetten i pannan, eller? Ja, det blir... Jävlar vad mycket poäng jag fick. Det blir stream highlight på denna winnen. Satan, ta mig. Bäst. Det är värd en follow, va? Blueberry, va? Klicka en follow där. Det var under kontroll hela tiden. Precis. Ja, men jag tror, alltså, jag spelar som en kung när jag dricker energidricka. Reaktionsförmågan blev ju bara så mycket bättre. Kolla, det var full game också. 1 av 100. Och det roliga var, jag hade sånt jävla pissel ut i början, så kom de 2 jävlarna med bilarna och jag bara knäppte dem. Jag behövde inte luta på hela gamet. Bara köra in och sätta mig i slutet. Bara vänta in ringen. Det är inte så bra för hjärtat. Nej, speciellt inte nu på slutet. Alltså man riktigt känner, du vet. Tung, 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 tung. Ja. Får vi ta och uppdatera den här också. Tack som fan för follow, Blueberry. Du uppskattas. Välkommen, mannen. Nu säger jag, ska vi uppdatera den? Ska vi ha 4 wins solo istället? Bada bing, bada boom. Här, vi får hålla den uppe. Får vi fanta mig göra. Ja, här vågar man på sig en solo till. Master of Crows, välkommen mannen. T-shirt red. Ah, för helvete. Tradigt jävla skit man får hela tiden. Alltså jag stör mig att man sitter och skakar. Det är skitjobbigt. Jag är tvungen att öppna fönstret. Alltså det är så jävla varmt. Ja, yeah, it's too fucking hot, man.